Sebastian Tellis är på väg. Var har vi honom? Han säkert sprutar champagne någonstans. Han står på vaskade stumpa på utserveringen. Ja, de är där. Tellis är på väg fram. Det är inte många ställen. Kom inte närmare allihopa, det regnar inte. Det är inte många ställen och många krögare som kan driva ett ställe i 20 år. Och vi är stolta över den bilen vi har kvitt. Ge dem en stor applåd. Här kommer Tellis. Alla blöjer sig här. Jag tycker vi reser oss upp, vi som sitter ner. Ni som har varit tillbjudna. Vilken uteservering rockar hårdast? Tennis, alla de här har kommit hit idag för att fira 20-årsjubileum. Vi ska inte avslöja vad som händer imorgon. Igår var det Hoffmaestro, idag var det Lenny Norman och Rydell och Kvitt. Malin kom hit. Ge den här mannen en applåd, 20 år i Krogsverige! Njut nu. Du ska få vara kvar på scenen. Om du vill sätta dig, om du vill ha något att dricka, om du bara vill njuta. Kära vänner, jag skulle vilja se alla era händer här ute. Rakt upp i luften, i ett stort fucking V. Tennis, kolla publiken! Geiser! With light, of course! Får ni se alla händerna och blinder!
kvar. Vi har 30 sekunder kvar på denna kvällen. Och jag vill se alla era händer upp i luften. Från er del och kring. Tack ska ni ha. Vi ses på Öland i sommar, i Växjö eller var som helst. Tjattar! Oj, tonight, like a rock star. Fortsätter till klockan 3 ikväll. Hej då, Kjellberg!